Right. Hello, Michael Monroe here. I'm here to talk to you about bullshit. Hey, hörste kä korvianne? That's what I'm saying. Hörste kä korvianne, haistakaa paska. What are we doing? Vi ska säga, Siri säger, jag orkar inte sitta för jag har ristomadoni. Jag har lite punan där på Sälenpinta, så jag kan inte ta solen på beach där. Jag ska inte ta bussen 14, jag ska bara ta taxi. Bara taxi. Go get it or I'll fucking kill you. Okej. Okay. Tjenare! Det var jävla parrat. Okej. Tjenare, kompis från Finland. Jag bara säger det. Min kompis här från Finland. Varför kan vi inte sitta här och dricka kaffe med min kompis från Finland? Vi är ingen punkrockare, vi är modern pojkar. Vi har den där jävligt bra levy. Fittigt kova matsku. Det är satans kova matsku. Det var satans hyvä keikka den där. Den där EP:n. Ja. Nothing but a scar. Get the hell out of here. Okay, let's take it from the tap. Go to hell. All right. Here we are, just hanging out with my very good friend Björn Suomivuori, and you got a new single coming. I mean, an EP coming out. Yeah, for sure. Should we do that again? It's an EP, or yeah, fine. Yes, if you're gonna be nitpicking and fine. Okay. All right. One more time. You meet up. Hey, relax. Hey, don't get back into your bed of roses. No. Fuck that shit. I had experience from hell to heaven and up the wazoo and from here to there, and I almost know what I'm talking about. I don't know what we're talking about anymore. When you find out, tell me, please. Let me know. All right.